Ja, men jag tror att vi börjar vara på banan, va? Snart har vi liksom redda upp det här med allt med, som har med julen att göra. Här har vi Janssons frestelse, klar. Gröten till frukosten är klar. Den är bara att värma på imorgon då. Och vi ska ta undan och göra ris alla malta som har till kvällen imorgon. Skinkan är grillerad. Vi har bara spadet där till dopp i gryta, så då har vi ju gröt, frukost, skinka, frukost. Skinkan hör väl till varje måltid, tror jag. Lunchen, dopp i gryta och grabbarna, nej, och Moa var iväg. Det var Alexander och Moa var det förresten. Ja, det var de. Var iväg och köpte julkorv, lite pepparkakor. Alltså, vi har ju bakat typ allt förutom pepparkakor i år. Och ädelost, så vi har de grejerna. Vi har... Vi har vad? Alltså, ja, jag tror att vi har städat upp en del. Oskar försöker hålla koll på sina småsyskon i soffan. De fick ju popcorn här ju. Och så sa jag så här till dem att den som spiller får gå och lägga sig. Nu verkar man ha spilt där borta, så att det är snart läggdags med andra ord. Linda har klippt snart alla de små. Så de, alltså det var verkligen... Det var ett stort behov där. De har inte, alltså Ture har skilt sig en gång i livet. Visst är det så? Till vi åkte till Kreta. Precis. Ja. Och nu var det andra gången när man behövde klippa sig igen. Och så var vi med alla de här. Så, vad mer kan man begära? Vi är lite, så klockan är 6:30 nu. Och det är dags att börja runda av för de små. Så att vi ska ta och göra det. Och sen kanske vi ska gå och ta en dusch och sen blir det soffhäng, tänker jag. Nu har vi gjort oss mycket väl förtjänt av en uppesittarkväll. Och så tänker jag, uppesittarkväll, vet ni hur trött jag är? Vet ni hur tidiga morgnar det har varit? Hur långa arbetsdagar har vi haft? Vem kom på det här att man ska sitta uppe? Alltså, vem kom på det? Ja. Det är tur att man kan rätta lotten i efterhand när man spelar, ifall man somnar ifrån. Erik är också på väg hem. Han beräknar att landa i Strömsund precis strax innan uppesittarkvällen börjar. Så det är ganska bra timing. Men nu tror jag att jag måste lägga ifrån mig lite grann för att vi ska rodda upp de här småttingarna så de får gå och lägga sig. Ja, trodde jag, ja. Linda kom också på att hon hade ju önskat att färga håret så här ungefär i ett halvår. Och då är det ju, alltså vilken dag passar bättre än 23 december?
Har man inte hunnit innan, så har man ju inte. Och nu ska vi se hur det här går då. Ni som har hängt med ett tag vet ju att vi hade ett litet problem en period med hennes hår. När vi hade färgat det och det inte blev bra, färgade om, det blev inte heller bra. Färgade om det igen, alltså till slut så vet jag inte vad som det blev. Nej. Det var ju hyfsat sista gången vi gjorde en toning i det. Ja. Jag känner att det är någon slags uttext som är på gång här. Ja. Ja. Som hade varit bra om vi fick till en sån. Ja, du tror det. Nej. Jag har inga... Va? En kontakt. Ja, men oj då, det var inte bra. Men det här då? Ja, jag vet. Det var en grej på stativet. Du kan laga stativet, det blir bra. Så ska jag se om jag kan laga mammas hår. Varför? Ja, det är tydligen inget bra. Nej, nu fixar vi. It's time for Christmas, and Christmas is my favorite time of year. It's beginning. Ja, fast den har ju gått sönder. Vad är det? Jo! Där! Det ser väldigt bra. Bang! Jag har ju lite. Kolla! Så att det väcker. Nu ska vi klicka på den. Han behöver ha ju lite. Ja, men nu har vi... Det är grönt. Tunnbröd. Jag har en liten sån här. Ja, jag vet det. Det var det. Ja. Jag sa att det var... Jag har snabben. Hej. Ska jag så är det, julaftonsmorgon. Och, första gången vi fick smör också. Ja, vi har väl just fått diskutera vad jag äter med frukost på julafton egentligen. Jag hävdar starkt att det är risgrynsgröt, det är tunnbröd och julskinka. Perfekt. Birk och Ture håller på att införa en ny tradition tydligen. Där man ska äta smoothie på julaftonsmorgon. Vad ska man? Vad ska det vara i den då? Bananer. Va? Bananer. Och hallon. Bananer och hallon. Ja. Och så lite mjölk. Lite mjölk. Ja, okej. För det kan man ta. Vi kör på det. Ni tänk. Men du ska ha mjölk. Jaha. Vi ska göra smoothie! Vi ska ha den! Med banan och hallon! Ja, just det! Ja. Det var Nils som drog fram det. Nils införde rostbröd också. Jag var på där med gröten som ska vara... Ingen som ska ha varm och boj där. Nu är det också halvt och boj. Jag hade med gröten som var med här. Ja, alla har ju två glas halv. Man ska ha två glas vatten, man ska ha små glas hallon. Det betyder inte att det är rätt att man dricker varm och boll. Hallon! Okej. Ska du ha hallon eller jordgubb? Va? Idag? Nej, idag är det mandarinklyftor och saftsås som gäller. Det finns en smoothie. Ja! Ja. Gäller på julet. Nej, men okej. Vad finns det? Hallon eller jordgubb? Ja, men ta det som finns. Ja, som hallon! Hallon! Vad är det där för bär? Blåbär kan man också ha. Ja, för när Olivia skulle vara här, men då... Blåbär! När Olivia skulle vara här, då gjorde vi två glas. En till Isabelle och Moa, en till Olivia, en till mig. Men Olivia, hon var riktigt tråkig. Varför det? Men du sa ju... Du sa det. Vad sa jag? Vad sa jag? Du sa att hon skulle vara här. Olivia? Ja. Nej, men ja. Det var ju förut och så kom hon ju inte. Ja, när du gick fram, men ja. Jag tog
Jag tog den andra, för hon skulle ge en dunkare. Även fondrinken? Nej, just det. Pappa, fin. Fin? Ja. På julafton? Men man kan ju ha fin i smoothie. Nej, det är julaftons frukosten. Man kan ju också ha fin i smoothie. Ja. Man kan ha fin och... Men man kan inte ha smoothie. Nej. Baby, no. Pappa, ja. Erik. Vill du behålla liten? Ja. Kvar? Ja. Men den stora, den är ju borta. Men den är sönder. Ja. För den tappar vi i golvet. Har du gjort det? Ja. Ja. Nej, det var pappa som är. Jag sprängde den förra. Men först är det varmt, sen är det kallt. Ah. Jag sprack den. Men jag tar väl loppet i den här då? Ja, ja, vet du. Ja. Och så ska det vara en sån där plugg. Det tar jag min frukost. En plugg. Nej, det där är inte. Det ska vara plugg. Jag har inte svart liv. Vadå? Och så ska det vara en sån där plugg. Men det är ju den stora. Den, det är ju den stora. Ja, men det är inte den tur. Men vart är jag? Pappa, ska, har du någon aning vart den där plumpen är? Nej, det är inte säkert. Jag håller för honom. Ja. Nej, jag vet inte. Gud vad det är. Vi måste stötta. Den är ändå inte på. Nej, då ska vi ha en fil i den. Ja, fil. Smoothie! Yippie smoothie! Happy, happy, happy! Kolla här, har jag hittat dig? Alltså, god jul, Ture. Då tar jag den då. Mm. Och en tomte. Fick du något? En tomte och julklapp. Det är tur då. Ja. Jag älskar tomterna. Du älskar tomten, ja. Ja. Vi börjar och liksom var hyfsat klara för att börja fira jul. Vi har inte duschat och bytt om än. Men alla julklappar är inslagna. Vi äter frukost och det var dags för lunch. Hampus syster kom också hit och äter lunch med oss. Och om jag får tro henne, eller om jag känner henne rätt, så kommer hon alldeles strax. Så att vi ska ta oss lite fart, tänker vi. Och snabba oss på så vi blir klara. Jag har tagit fram klänning och jag tog fram tre klänningar som vi hade som förslag. Två svarta, det är typiskt jag, jag är ju svart. Ja, förutom då den här färgklicken som jag råkar köpa på mig till sommaren liksom. Men det passar inte riktigt just nu. Men vi ska se, jag frågade han på som råd, eller vad han tyckte jag skulle ta, då tyckte han, ta farmors klänningen. Så det blir en brun klänning idag, den här, jag har haft den några gånger förut. Men den är himla skön, och, men han säger att det här ser ut som hans farmor. Så att, ja, idag får jag se ut som en tant. Men, nej, jag gillar det faktiskt, så att, det blir bra. Vi ska som sagt bara duscha och byta om lite snabbt nu. Jag färgade ju håret igår, vart bra, tror jag. Det är inte så här rött som det ser ut i kameran. Det har varit mer mörkt. Bara jag ser inte att det är mörkt eller rött alls egentligen. Är du redo? Ja. På vilket sätt? Nej, jag ska få tända lite här. Alltså vi är ju väldigt oredo idag när man ska efter slå in julklappar på morgonen och på julafton. Ja. Vill ha kläder. Och du vill ha kläder. Jag vill kläder. Men jag har sett att tomten har kommit till dig, ja. Nej. Ska du... Är du också en av tomtens favoritbarn? Har du fått en tröja? Jag vill ha. Men ni är nakenfisar allihopa. Ja. Här är det tomten var för mig. Jag vill sätta på mig den. Ja, du lät lite glad över kläderna i året. Kommer ni ihåg klippet från förra året? Jag försöker inte få med honom så mycket för han är typ naken. Men
klippet från förra året när Ture fick kläder i julklapp. Ja, om vi hittar det kan vi lägga in det här. Vad händer nu, Ture? Det är så mer! Vad hände? Jag vill inte ha kläder! Jag vill också ha kläder! Vill du också? Jag vill också öppna! Ja, öppna du! Men ni behöver inte duscha så för mig. Hade ni inte varit duscha? Har ni duscha? Jag duscha! Erik var ju upp och grejer på med någonting. Men i nakenfisar exakt hela bunten. Ja, öppna varsågod. Ja. Nils har duschat jättegärna. Ja, men Erik gick ju... Har du duschat barnen? Nej. Nej, nej. Jag tänkte att det är ju färdigt. Jag gick upp och tog med handdukar och allting. Jag måste duscha. Ja, men då är vi ju ännu mer i kast. I fas. Nej, absolut. Jag trodde det här var klart för länge sedan. Det var det inte. Så kommer faster hand. Jag måste duscha. Skynda dig, spring. Spring. Här, här, spring. Skynda dig. Vad har du fått? En klänning. Men du hade duscha i alla fall. Ja. Och du fixade håret. Då kan du ta bort lapp. Nej men du vet, det är... Det är knappar. Vi ska ta bort, eller vi ska öppna dem. Ska du springa och duscha? Fort! Spring! Nej just det, du har fixat håret innan klänningen. Då ska vi se om vi kan lösa det här. Wow, snyggt. Noah hade den här, va? Ja, jag tror hon hade köpt till dig. Ja. Och inte henne också. Och hon har svart. Hon får, ja, precis. Och jag har vitt. Bra, då ska vi klä på dig. Det var tung. Vad är det här då? Det var tung. Var den tung? Min arm är kul. Här ner. Oj, kan ni göra det med bara in? Ja. Klockan är typ 2 och min mamma och hennes sambo kom nu. Jag skickade precis Erik iväg i panik till affären för att köpa kalvsylta för att jag glömde bort det. Får du bara ett paket, men du, jag tror att det finns fler. Så kommer mamma och då har hon gjort kalvsylta. Men ja, då har vi mer kalvsylta helt enkelt. Så... Nej men det finns fler till dig Ture, jag är helt säker. Sedan när vi gjort rörost, det har vi helt... Ja, vi har inte hunnit det. Det brukar vi annars köra varje jul. Men ja, nu kom mamma med det. Sen så hittade hon ett recept på någonstans igår. Där man skulle fylla krustader med västerbottenost, crème fraîche, kaviar, rödlök och lite grejer. Så det är vad det handlar till också. Så nu ska vi sätta oss och fika. Vår tradition är att mamma och de brukar komma vid 2. Vi fikar fram till 3, kollar på Kalle och sen äter vi. Så att man håller ju traditionen, tänker jag. Så vi kör på fika nu. Kommer det mer paket? Det är massa tomter. Va? Är det? Mamma, varför inte vi med i paket? Får inte du något paket? Nej, då är det min mamma. Står det inte? Det här är bara till Signe. Nej, det är inte bara till Signe. Jag är helt det här är till mig. Ja, jag säger ju det. Det finns till dig. Jaha. Det här är till mig. Wow. Men lägg dem under granen. Då ska vi se sen om det... Kolla hur många det är. Jag får säga hur mycket paket. Ja.
Jag vet inte. Så är klockan 25 över två och har försökt få lite ordning på mig själv. Gjort kaffe, tagit fram fika och vi ska sätta oss i soffan så som man ska den här tiden väl. Och så inväntar vi Kalle som börjar 3:05. Och sista julklappen klockan är vad? 15:43 typ. Men det är ändå tydligt. Ja, alltså, det har vi. Det är gott om tid än så länge. Linda fixar sista julklappen. Som är till hennes mamma. Precis. Ja. Som sitter i soffan. Så vi kan inte prata så högt. Nej. Vi har diskuterat. Det är inte så att det liksom behetsköp är ingenting såklart. Utan vi har ju diskuterat det här. Vi har inte tagit tag i det. Vi har bara bestämt oss för att nu var, läge. Ja. Så att du fixar det och vi hade på att plocka fram för julbordet då. Potatis som ändå ingen gillar men det ska finnas där. Skynda dig! Nej, jag tror han gick åt det här hållet. Kolla! Vadå? Kom! Ta den här! Nej! Ho, ho! Hej, ho! Du klampar upp på taket! Hej, ho! Nissen är tillbaka! Hej, ho! Klappar under grana och tomt och glögg i krana! Hej, allihop! Har ni väntat på mig? Ja. Ja, det förstår jag. Har jag pinsen? Ja, han är säkert. Vi vill se, kanske det finns någonting till i den här säcken. Man vet inte. Ska ni visa att han kan sitta på trappen, kanske? Här! Där, där, där! Och var får de sitta? Har du sitta? Ja, vad härligt! Kom, sen. Oj, oj, oj. Hur har ni haft det? Har ni haft det bra? Ja. Har ni väntat länge på mig? Ja. Hur länge då? Du måste inte se. Du började vänta. Det blir inte mycket immaterialt. Men nu är det snart dags. Nu är det ju så här. Det är gammalt och så. Och då har jag lite svårt att komma ihåg alla namn. Vem som är vem. Det är den som jag kan komma på. Kanske är... Är det du som är Hampus? Nej! Är det du då som är Hampus? Vem är Hampus då? Hej tomte! Gubben där har jag slips! Ja. Nu börjar vi genast. Nu ser vi läsa här. God jul då i alla fall. Alexander! Vem är Alexander? Ja! Det kommer den lilla knappen! Jajamän! Det är roligt nu. Det är roligt med många knattar. Och så ska vi se här. Här står det. Jag vet inte, ja. Det var nästan för bra. Alexander igen! Alltså han måste ha varit hypersnäll. Nils! Ja! Nils! Nils igen! Ja, det är ju inte sant! Oj! Men det kan inte vara Nils igen. Nej, här står det. Moa! Moa! Det var Moses är så fika. Ja, nu fick jag en liten. Vad har du där? Ja, jag har det. Nu har vi tittat.
Elliot! Elliot, han var det snäll. Snäll Elliot. Åh, ja. Nu sitter jag här. Jag sitter här. Jag fick två. Fick du två paket? Ja, jag fick dem. Andy! Ja, då kom den här lilla krattan. Du är liksom chefsknatterskan du. Får ni det här? Mose, vet du? Ja, vad då? Elliot igen! Han lyssnar med dig! Tack! Vad ska jag? Nej, men du kan ha fram tillsammans med den. Du, det här var det speciellt. Vad kan det här vara? Det här måste vara en banan. Nej. Det står i alla fall. Alexander igen! Pappa Jörg! Har du inte fått någon? Gullig motis. Jag tyckte om han. Moa! Åh, känns det gullig! Mose måste ut här. Mose måste ut här. Ture! Hallå! Grattis, Ture. Grattis, Ture. Ture! Var ingen otur i alla fall. Nej. Här hoppas det. Jag hoppas det. Det var varit kul. Ture! Ture igen! Ture igen! Vad säger man då? Tack. Vad är det där då? Jag vet inte. Inne! Ja! Äntligen! Pappa, jag lägger mig här. Han har varit med dig så hon har sagt Moset. Han har varit med oss hans hus nu. Virk! Ja! Yes, äntligen! Pappa, vad är det där igen? Ja, ja. Pappa, det blir där jag får gå lite. Två hår. Tomten var till barn. Nej. Birken! Men hur ja. Han är många gånger när vi är här. Ge någonting kvar. Då kan jag. Nu måste jag skynda mig vidare till nästa familj. De sitter säkert som ljus som ni och väntar. Kommer alla andra någon gång? Jag söker upp på den sen. Hej då! Tante Nick. Hej då! Hej då, Tom! Det var jättekul att få träffa er. I paket. Vi ses snart igen. Det är inte länge tills det är julafton igen. Men vi är med där. Det har vi. Vi är med. Ja. Jag har det godet. Tunga, finns ett paket till dig här? I skogen. I skogen? I min Okej. Okay. Oj. Det blir mysigt. Men då säger jag bara god jul. God jul, tomten. Hej då. Ni har glömt den säcken? Ja, men han har nog fler säckar på släden. Elliot, stick upp här. Det här är ditt. Det här är ditt, Elliot. Elliot, här för mig. Är det ja, vad är det? Vad är det här? Ja, titta. Pengar! Pengar! Här behöver skräp. Oj! Och så har mamma broderat för alla barnbarna. Här har alla mina paket. God jul Nils. Men det här var inte så avancerat. Eller? Ska vi lägga den där? Mamma. Ja. Peter. Det är så rätt. Det är mina. Det är på oss, det fick jag. Det är båda två. Vilken är den andra?
God jul. Från tomten. Mm. God jul. Mm. Linda och Hampus från tomten står så. Ja, det står det. Det är till... Det är från tomten. Det är till dig och mamma. Jaha. Den är, du kan bära den till mamma. Mamma! Jag vill få den här. Ja, det är från tomten. Ja. Om jag är rätt ute rätt så är det till dig och mig. Dig och mig. Från tomten. Tomten lämnar jag säcken här. Du, tomten har ju lämnat hela säcken. Ja. Får jag öppna nu? Det betyder att vi ska få gå ut med soporna. Det är vår uppgift det här året. Ja. Öppna. Ja. Öppna. Okej, ja. Bara färga. Ska vi tända lampan? Wow, wow, vad är det här? Var det sån? Ja. Ja. Vad är det där? Vad är det för? Telefon. Åh, jag borde ha! Är det orättvist? Tänk om det är strumpor i den. Nej, det är papper. Papper. Det är inte strumpor i den. Nej, vi behöver inte öppna dem. Något vill ha, Moa. Var är du in då? Mamma, det här är från dig. Så har du sett likadan reaktion från dig som från sinnet. Så dansa lite grann, Moa. De här kan jag ha ute. Wow! Vad fick du? Vad fick du? En stickad om. Lite stickade strumpor. Vad bra. Men, ja! Det är bra. Ja, det är superbra. Det här är kläder, Erik. Min mor, det är bra. Jag fick också en telefon. Det fick jag också. Jag fick också en telefon. Men det är väl bra. Ja, som inte fryser. Du är jättenöjd i sina
tjockström. Ja, det vill ju inte vara naken bild. Oj. Nej, de är... Tänk på den här. Så ja. Det är väldigt... Det är det. Ha? Sorry. Seriöst. Seriöst. Vad är det? Jag har kolla. Men det är bra. Jag fick en radiostrip traktor. Det är det sen. Wow. Jag har fortsatt den. Det är klocka. Jag visste det. Vad skulle du önska för tomten? Johan. Kolla. Kolla. Större. Perfekt. De som jag har. Ja. Vad har du fått? Kalsonger. Minecraft, wow. Får se. Coolt. Jag vet inte, jag fick trosor. Erik, kolla. Minecraft. Jag kan baka. Men Ture, det är bra. Då kan ju du jobba med oss i bageriet. Ja, jag kan det här. Perfekt. Bästa dagen. Bästa dagen. Mormor vill äta saxen. Ja. Ja, det kan man ju ha. Men när kan vi åka dit? Exakt, Linda. Idag, okej. Okay. Kolla sista minuten resen, nu drar vi. Då, ja, ta med julklappspengarna och de där strömleksakerna så drar vi. Vi fick också baka! En bra Signe. Vi fick också baka med. Yes, det är roligt. Ny telefon. Ska du det? Alltså Signe fick en ny telefon. Ska vi nästa jul då? Här då, jag får den till oss. Det behöver jag inte göra. Men va? Skojar du? Skojar du? Du fick det också. Ska vi kolla? Han fick på telefon. Åh, det är så kul. Nej, jag ska lite upplocka den där. Alltså, vad bra. Fantastiskt. Jag kan plocka den. Nu kan du gå runt och städa. Jag kan ha den. Nu måste jag äta den här till Erik. Här börs. Du köper mig den sen. Vill du också en sån? Jag kan lära dig. Är det för någon? Det är inte det. Det är kolla. Nej. Du kan läsa. Är det tidning? Det är ny telefon. Aldrig fick jag en telefon. Det låter klart. Det är någon sladd. Jag får också en egen sladd. Jag vill ge en sladd. Jag måste vänta lite bara här. Vänta lite. Snälla telefonskal. Vi har ju en sån här. Det är du som jag skriver. Jag fick en telefonskal. Vad fan? Jag fick ju en telefonskal. Jag har läst med den här. Kan du ta den i natt? Det är snabbt. Ja. En telefonskal för mig. Här börs. Hoppar jag på den här telefonen. Jag vill inte. Vill du ha en telefon? Guldtack. Ture måste ha lite på. Ture måste inte passa. Nils, kanske en guldtacka. Kanske jag får en telefon. Guldtelefon. En guldtelefon. Det är bara några paket. Ja. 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 Pappa, ska jag ha en liten liten liten. Nu. Jag fick en telefon. Wow. Fick han också en telefon? Ja, men jag har min iPad eller en telefon. Jag har inte alls. Aldrig fick en
telefon. Vi vuxna fick inga telefon. Nej. Att alla vi fyra har ju funkat. Då har vi fått en bra telefon, säger jag. Ja, Samsung är iPhone skit. Exakt. Norrlands anpassad. Jag har gjort det hela veckan. Hampus, jag fick en sån. Jag får säga gäng till det. Det är en telefonskott. Det här är bästa man har hänt mig. Vad bra. Kolla, jag fick fram andra tänder som jag önskar mig hela mitt liv. Då hade jag rätt. Så var det juldag. Juldagen, jag tänkte säga juldagsmorgon, men det var en stund sedan. Klockan är 1 ungefär nu och vi är ute och njuter av jullovet en sväng. Vi har under förmiddagen, vadå, tagit det lite lugnt, tog sovmorgon, ätit frukost i lugn och ro. Birk har bakat, eller gjort chokladbollar och ja, så är vi. Det är sådär som en juldag är, bara när man tar det lite lugnt och ungarna leker med sina grejer de fick dagen innan, ni vet, sådär. Och nu ska vi gå och åka lite pulka, woo, tänkte vi. Vi bor ju som väldigt bra till så nära pulkabacken som är gården bredvid här. Och vi har en koja där. Jaha. Och den är jätterolig. Ja, då måste vi kolla på den. Och det är ruffelkan också. Mm, ja, det och så finns en soffa och såna grejer. Mm-hmm. Och finns sängar. Och sängar. Man kan, aha, sova på säng på soffan. Jaha. Ja, men fixa till. Vi får kolla det då. Nej, och så kan man hänga på ett träd. Kan man göra. Jaha. Det gjorde jag. Coolt. Man kan gunga där. Mm. Och gunga. I trädet. Jasså. Så där. Det är jätteroligt att kana. Ja. Men vi måste åka lite grann. Det blir lite snabbare och bättre. Ja, exakt. Så för är det ju. Det är för mycket snö. Kolla här hemma. Ja, precis. Det är så mycket snö nu så då är det trögt att åka först. Ja, vi får åka några gånger. Ja. Och jag ska åka med rast. Jag åker alltid med rast. Ja. Jag gör så att det blir lite hårdare. Jajamän. Då är det inte tur så. Ture, vill du hoppa på den här då kan jag dra samtidigt den där. Jag får nog den här också. Ja. Vad kommer efter 109? 110. 110. Ja. 111. Ja. Vad räknar du för någonting? Hur länge Isabel tar. 119. Vad kommer efter 119? Vad kommer efter 119? 100. 1000. 19. Vad kommer efter 19? Ja. 120! Jajamän! 120. 121, 122, 123, 124, 125. Nu kör du. Ska jag köra? Turakta. Kör nu. Okej, nu måste jag köra. Nej! Vad hände? Här vosar inte en råd. Vad gick det bra? Jag vill se. Vad bra. Jag vill se den här. Vad ska du se? Den här ser jag får hänga inte på. Som skärmen där. Ja, det går inte. Vi pipar nört. Nej, men det går inte. Ska du gå upp? Ja. Ja, dra upp mig. High five. High five. Signe, ser du hitta fram chokladbollarna? Ja. Ja. Jag hittade skräp. Ja, vad bra. Då tar man rätt på det. Det var bra. Har vi en soppåse? Nej, vi kan ta med den. Lägg den här så tar vi med den. Men ska vi äta chokladbollar nu eller? Ja, vi gör så här.
så har vi åkt och lekt och känner oss väl ganska nöjda för idag. Det är ganska jobbigt och tungsamt att vara ute och åka pulka kan man ju säga. Och det har ju snöat en hel del så att det förut är lite trögt. Men, ja. Och traktorn ska komma, precis. Så vi får ha plockat undan lite här på gården så att traktorn ska kunna köra igenom och skotta om han kommer idag då, den här killen som kör. Nu tar vi och går in och fika lite grann tror jag och ser vad vi ska göra med resten av den här juldagen. Det vi ska göra här i alla fall det är att tacka för att ni kollar på den här videon. Kom ihåg att tumma upp den om du gillar den. Prenumerera gärna på kanalen. Och häng med oss på Instagram så ses vi när vi uppdaterar igen. Ha det bra!